Hej och välkommen tillbaka. Eh, vi ska prata om mer än 100% Så ibland förändringen kan vara mer än 100% Jag har gått igenom lite där när jag såg att en guld kan, ja, kan höjas istället att den sänks. Eh, konst också. Det finns också en situation att det blir mer än 100% till exempel jag, om jag ska jobba 60 timmar på en vecka, arbetsvecka som är bara 40 timmar så har jag jobbat över tid till exempel så hur jag vill veta hur många procent har jag gått, har jag jobbat mer än 100% så till exempel, Nick jobbade 60 timmar, timmar på en vecka. Säger vi. Hur många procent övertid har han? Övertid har han. Till exempel. Så vad vi gör är att vi tar skillnaden mellan dessa fortfarande Skillnaden dividerat med den 100 procent. vår 100 är 40 timmar. Så skillnaden är ju 20 och 40 timmar är ju den eh, 100 procent. Så här vet jag att det här är en halv så har jag ökat med 0,5 eller 50 procent så jag har jobbat 50 mer än den som är tillåtet eller den som är 100 att Det är tillåtet att jobba 60 naturligtvis. Så länge du får betalt. Men ja, oh, det är den som vi pratar om här, mer än 100 Vad kan man göra också? Det finns ett annat sätt också. Är att vi ska titta på eh, delen som är 60. Dividera med det hela som vi har haft innan, delen dividerar med det hela. Så får vi en eh, 1,5 eller 150% Det betyder att jag har, eh, jag har jobbat 50% mer än heltid om man säger så. Därför jag har jobbat 100%. 150%, jag har jobbat inte bara 100%. Som sagt också det kan hända att det här är till exempel eh, Jo den har ökat också priset igen. Jag, jag går igenom igen ökningen eh, av, av den här till exempel eh, kan, Vilka varor som kan öka i priset. Oh, tom, tomten till exempel. tomtar eh, till exempel. Eh, de kan öka till exempel då. Eh, det blir 1500 Kronor per kvadratmeter men nu därför många som vill bygga så blev det 3250 Kronor Per kvadratmeter istället. Så om jag är ägare jag vill veta hur, hur mycket har den ökat i värde till exempel. Så tar jag skillnaden mellan dessa. Eh, ja. Skillnaden mellan dessa så har jag 1250 så skillnaden är 1750 och sen dividerar jag det. den som är då 1500. Så om jag skulle räkna den så får jag 1750. Dividerar med 1500 så får jag 1,17 eller 67 säger jag då. 60 koy dapat tayo dar de har r 160 kama koy percent dapat tayo at from 100 percent til 160 percent alsa den har e med 160 percent mena dayo den har e kat med 6 160 percent eh yat Men om man vill inte göra på det här sättet man kan göra så här 3250 Den nu dividerar med 1500 så ser jag om jag skulle göra den 3250 dividera med 1500 så får jag 2,167 eller 216,7% så den har, den har ökat Så från 100% det blev 216,7% Då vet jag att den har ökat med 116,7%. Och den här kommer jag att gå igenom senare. Den heter förändringsfaktor. Jag introducerar här nu därför att jag vet att det är rätt läge nu. Men senare så går jag igenom den där förändringsfaktorn ja, nästa genomgång egentligen. Så Men kom ihåg även om jag har mer än 100 1,07 till exempel. Om jag vill göra den till procent, jag måste multiplicera fortfarande med 100 så får jag 107 okay. Så, så hoppas jag att du ska titta på de exempel som finns i boken. Och sen studera dem. Om du känner dig redo så går du till sidan 112 tror jag. Ja, 112. Och sen 50-37 till 50-46 som du ska lösa. Eh, göra. Och sen finns också som kallas träna mera. Det betyder att du ska träna mer om procent. Eh, sidan 113 och det är 50 47 till 50 59. De är gråa uppgifter, det betyder att de är inte alls svåra. Ah, precis 113 till 114 är det. Jag glömde att säga det. Och det är 50 47 till 50 59 som sagt. Och vi ses i någon gång det handlar om förändringsfaktor. är det så bra.